Vad säger som ett sånt litet gulligt ton och sätta på mopeden? <laughs> Jag tror att det står att den ska klara av och när den går på 12 volt i tryckkorn då för lastbil och sånt där. Och det låter nog ganska högt faktiskt det där. Jag tror det var någonstans att det ska klara någonstans mellan 250 och 300 decibel någonstans. Så att det var väl en god bit att sätta på mopeden och bara... <skratt> <skratt> Så att, äh, ja, skämt åsido, men i äh, alla fall så äh, det är det nog lite väl för äh, Lite väl för kraftigt kanske, tror jag då äh, Men i alla fall så att det här hornet ska bli spännande sen och se hur det låter faktiskt så att äh, Det är en, en liten kul liten sak då Ha det, så be, ha det bäst allihopa, vad är de med Hej hej